Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist fastighetsbolag och Actic. Emil Krus, fantastisk insats i mellan stolparna idag, säger jag. Vad säger du? Ja, det var en skön start. Jag tycker vi alla gjorde en jävla bra match idag och vi krigade hem den visningen. Länge stod det och vägde och var mållöst. Sen kom det en riktig catch-up-effekt i andra perioden. Du fick jobba rätt hårt där i inledningen av matchen. Ja, vi hade lite, eller både vi och de hade rätt bra lägen, så man väntade nästan på första målet, för det var ingen 0-0 match i första direkt. Så sen så blir det lite så att när man blir trött och när alla blir trötta, då kommer det upp mer chanser och vi utnyttjar våra chanser och krigar hårt, och det är därför vi vinner idag. Tycker det var ganska många situationer där de hackade på din plockhandske och körde lite fula knep. Hur upplevde du det där? Ja, jag tyckte det också var så, men ja, får ju alltid försöka prata med domaren, så man kanske får med sig någon gång kanske, men det kan inte vara så illa som det såg ut. Jag kanske försökte bara få med någon utvisning någon gång, men så är det väl. Du, första perioden i Västervik har varit mycket träning såklart, men nu också två matcher på kort tid, varav du nu har stått den andra. Känslor efter första perioden här i Vik? Ja, det känns bra. Vi är ett gött gäng här som vi jobbar hårt för varandra. Jag tycker det syns på träningarna med. Vi jobbar alltid hårt och alla vill bli bättre. Och jobbar vi så här hårt som vi gör idag, så tror jag alla lagen här ligger kommer få svårt att slå oss. Speciellt även på bortaplan ser vi nu. Vi har slagit två bra lag på bortaplan, så nej, det var gott för framtiden. Du, grattis till en riktigt bra insats och lycka till fortsättningen. Ja, tack så mycket.